Då ska jag beräkna det här och då räknar jag ut vad täljaren är först. Så jag tar 48,7 och så adderar jag med 24,8. och Det här blir då 73,5 och sen delar jag det med 2,3. Så 73,5 delat med 2,3 och det här blir då Ungefär. Jag ska avrunda till heltal. Så heltal 31,9. Det blir 32. Så eftersom den här siffran, första decimalen, är en 9. Den är alltså högre eller lika med 5 Och då ska den här entalssiffran höjas.